De säger, det finns ett uttryck som de har, att när en boll drömmer så drömmer den att det är en frisbee. De har en pajfabrik som heter Frisbee Pie Company. Och då kastar de sina pajformar från början på 50-talet i USA. Frisbee Ultimate, som den här sporten heter, kom till Sverige i mitten på 70-talet och är en blandning av basket och amerikansk fotboll, fast snällare, men mycket konditionskrävande. Alla måste vara med för att det ska gå. Det är ingen som kan stå och bara ja, leka, så att säga. Alla måste ta sitt ansvar. Det är kul, tycker jag. Det är förbjudet att tackla och det finns ingen domare, utan spelarna dömer själva och litar på varandras ärlighet. Det finns ingen domare att filma för, om man säger, och låtsas att man blir fälld eller låtsas. Det blir bara dumt om man gör så. Först till 18 vinner och poäng tar man genom att passa frisbeen till medspelare som befinner sig i motståndarnas målzon på kortsidan. Man måste kunna läsa disken och det behövs lite bollsinne, det gör. Hur gör man när man läser disken? Ja, man får nog se lite hur disken lutar i luften, så att säga. Så beror det på var man kommer ifrån, om man kommer bakifrån och ska ta den eller om man kommer framifrån, så att säga. Alla gymnastiklärare som examineras nu känner till sporten och använder sig av den. Så att det, jag tror det kommer att...